Hejsan till alla där ute. David Dwayne Andersson här från Motorsport Idag Podcast. Det nalkas juletider och skönt är väl det. Men det hindrar inte oss från att ha åter en intressant gäst. Och vi har med oss Rory Pentinen här. Och hur står det till med dig ikväll? Jo tack, det är bra som sagt. Vänta på juletider. Och efter vi har firat med jul och julskinkor så väntar vi på ännu bättre tider. Tycker jag i alla fall. Jag förstår ju det och... hur är det i hemmet då? Är det liksom Rory som står för festligheten eller vem är det som styr upp det här? Någon måste ju liksom hålla det på hög nivå, eller? Nej, jag vet inte. Jag är inte så förtjust i julen och sånt. Vi kör mer på racingen. Ja, men det går ju att fira där också, kanske på banan. Vi får ta det till som ett förslag för det kommande julen framöver. Precis. Ja. Men jag tänkte, som vi brukar göra, vi bara hoppar in i direkt och det snackar motorsport. Hur mycket följer du motorsport från sidan din egen racing? Ja, jag tittar motorsport på tv mycket. Jag följer med både Formel 1 och NASCAR och rallycross. Allt som kommer från Viasat Motors TV. Följer med mycket motorsport. Jag är intresserad av alla motorsporter egentligen. Mm, just det. Ja, och det är samma här. Jag har inte Motors TV, men däremot Viasat Motor och försöker följa så mycket som det bara går. Vad är det som gör dig så, eller vad fick dig att fastna in, liksom med motorsporten? Vad är det som gör att du känner att här, det är min grej och det här tycker jag verkligen om att se mot för andra sporter till exempel? Ja, det är ju någonting som är medfött. Att, jag brukar säga att det är ett släktfel. I princip min far, flera av mina farbröder, fastrar, kusiner, mina två bröder, alla har tävlat förvisso i folkrace, det finska varianten av folkrace och rallycross, men jag började själv också med folkrace när jag fick börja köra som 16-åring. Men jag insåg ganska snabbt att det är barnracing jag vill satsa på och gick över till barnracing då efter några år. Mm. Just det. Och det är ju en väldigt intressant typ av racing också, men när man tittar och kollar igenom din karriär så är det ju svårt att missa att du har ett väldigt imponerande CV, så jag tänkte det bara hoppa in i det och ta det direkt. Någonting som jag inte vet om mina lyssnare har så jättebra koll på, det är som de kallar den här serien som du racerade 2007, Legends Trophy Series, och vad skulle du kunna berätta om den serien och kategorin av bilar och hur ser den ut? Legends Cars, det är miniatyrbilar, alltså det är skala 5-8 som är gamla amerikanska bilar, kopior av dem med motorcykelmotor, och det har blivit en väldigt stor klass i Sverige nu de senaste 2 åren. Jag tror det är största barracingklassen vi har i Sverige nu också för tillfället. Det har varit väldigt stor här i Finland nu i många år. Och när jag började tävla den klassen på 2004 och körde den i 5 säsonger här i Finland. Och, det är en väldigt fin tävling, fin klass. Många bilar här i Finland har vi startfält mellan 30 och 40 bilar varje lopp vi kör. Och, väldigt rolig racing. Jätteskoj. Det är jämna fighter, mycket omkörningar. Så det är fin racing och nu har den också hittat till Sverige och jag vet ni har jättemånga bilar där nu också. Mm. Och när du är inne på det också, hur pass stor är den här serien alltså i Skandinavien, om vi tar liksom våran del av världen? Alltså är det så att ni har som en serie som går från Finland till Sverige också? Hur ser det ut riktigt? Här i Finland har vi en finsk serie som körs 28 deltävlingar per sommar. Och då har de i Sverige, jag har inte fullt koll på hur det fungerar i Sverige för tillfället, men jag tror det är 2 olika serier med kanske något dylikt 6-8 olika tävlingar per sommar. Men då finns det också en världsfinal, eller World Championship, World Final, som ordnas alltid i USA, har gjort det hittills. Och nu vet jag att i år och i fjol så är det faktiskt världsmästaren i pro-klassen, en svensk, Emil Persson. Jag själv vann pro-klassen på 2007 som blev min språngbräda ut i snabbare bilar efter den. Mm. Då åkte jag till USA, till Kalifornien och körde på Sonoma världsfinalen och fick en vinst därifrån som betydde mycket för mig i min karriär och
bra trappsteg upp i snabbare klasser. Mm. Vad tänkte du? Vad är det för underlag man racer med Legends Cup på? Det är asfalt, enbart asfalt. Det är bara racing. Bra. I USA kör de också dirt track med dem, men, mm, men här i Skandinavien och Europa är det enbart road courses. Mm. Och för dem nu som känner att det där lät väldigt intressant, har du något tips på vart man kan vända sig för mer information om man vill se eller börja resa just Legends Cars? Här i Finland så är det legendscars.fi, en bra webbsida. Ni har antagligen en svensk variant också, men tyvärr kan jag inte webbsidan, men det är till googla Legends Cars så hittar ni mycket information om dem. Och det tillverkas jättemånga bilar och jag vet att det finns många bilar i Sverige och Finland. Och det är en förmånlig instegsklass. Det är en riktigt bra att ta steget ut i barracingvärlden. Mm. Rekommenderas varmt. Mm. Och sen en grej som vi också absolut inte får glömma, det är att när du då lämnade Legends Cars och det var över till staterna och visade vad du gick för. Jag antar att du gjorde ett bra intryck på jänkarna. Men du har även racat i Radical Series. Så det här är ju något som jag har verkligen fastnat för. För jag tycker bilarna ser otroligt coola, de låter coolt och de går väldigt, väldigt fort också. Och vad kan du då liksom bara lite lätt förklara och berätta om Swedish Radical Series som du racade i? Ja, det var ju efter segern då i World's Finals med Legends Cars som jag fick egentligen kontakt med ett Radical Team och tog steget ut till Radical och körde då i 3 säsonger i Sverige. Jag körde aldrig hela säsonger, för det är alltid det budgetar det handlar om och pengar, så jag har inte en endast fullständig Radical säsong, men jag körde som sagt 3 säsonger där och första 2 säsongerna med Prosporten och så sista säsongen med PR6an. Och det är en imponerande bil, speciellt PR6an. Det är en otroligt snabb bil, grym kurvhastighet. Jättefin racing för också för en bra budget. PR6an är fortfarande en av mina favoritbilar som jag har kört hittills, fast jag har kört både GT3 och andra bilar, men Radical, det är en grym bil, måste jag säga. Mm. Men som jag har förstått så har Skandinavien ett ganska ändå välmående Radical community och Radical fält. Ja, som jag har förstått att Sverige ligger ganska bra till i möjligheter att köra Radical och sådär. Jag vet inte hur det ser ut globalt och inom Skandinavien just den typen av racing. Nej, jag måste säga, nu har jag inte så bra koll eftersom senaste säsongen jag körde Radical i Sverige var 2012. Och nu har det säkert ändrat ganska mycket sen det. Men då, 2012 var innan, jag hade min första säsong 2008. Så då var det en jättefin serie. Vi körde på samma helger som STCC och supporterklass till dem. Och det var jättefina tävlingar. Riktigt rolig klass. Mm, absolut. Och det är ju så också att det som du pratade om också, det här med budget, och det är kul också att höra att det finns liksom ändå riktigt hård racing och tuff racing, men ändå för en budget som ändå är överkomlig, om man får säga så. Det är liksom ingen Formel 1 budget som behövs, så det är ganska kul att höra. Men för dem nu som vill ta steget upp ut i världen till och med, skulle du rekommendera att även Radical är en serie som man kan lära sig mycket i, som man kan ta med sig mycket med när man går vidare sen? Absolut, det är ju en riktigt grym bil, riktigt snabb bil. Jag har ingen go-kart erfarenhet överhuvudtaget, jag har aldrig tävlat go-kart, men det är ju från ett naturligt steg från go-karten upp till Radical, så det är en jättefin klass att gå vidare och komma vidare i världen, inom racingvärlden. Och jag gjorde ju nu är alla variant via Legends Cars, Radical och sen vidare ut i världen. Att det är också en bra springbräda. Men Radical, om man inte tävlar någonting annat så tror jag att man blir förvånad hur snabb en bil kan vara om man börjar med en Radical. Att det är en riktigt grym bil. Mm. Och vi ser ju till exempel att de används i Race of Champions, så att de fyller ju sin funktion. Så, ja. Det är en riktigt cool bil. Men sen hände ju någonting där. 2012 tog slut, 2013 hade sin början. Hur var det för dig då racingmässigt? Vilket steg tog du då? Ja, efter 2012 i Radical så jag hade ett riktigt bra år i Radical. Jag hade
några barnrekord och många podiumplatser och ville komma mig vidare och ut i världen. Och jag satte mig ner med några av mina vänner som har hjälpt mig i många år, Glenn och Björn, och vi satt och diskuterade vad ska vi göra för att komma vidare. Och vi började titta på endurance racing, så långloppsdelning, 24 timmars lopp. Och då finns det en serie som heter 24 timmars serien, 24H-serien, som ordnas av Craventic. Och de kör egentligen runt om i världen, Europa, många lopp här i Europa, men också i Dubai nu som blir en följande tävling för mig. Och vi började titta på, då hade de ett lopp i Barcelona på Circuit de Catalunya, ett 24 timmars lopp. Och då började vi söka team och vi kom i kontakt med ett engelskt team som åkte BMW M3. En ganska standard sådan, men för att få ett början. Och vi kom överens med engelska teamet och åkte ner och tävlade med dem. Och vi låg bra till i det loppet och jag gjorde bra stintar och var snabbast i teamet och en av de snabbaste i våran klass. Och såg riktigt bra ut, men vi hade lite tekniska problem, så slutresultatet blev inte så bra, men någon fick upp ögonen för mig i den endurance-klasserna och jag kom i kontakt vidare med andra team och på den den vägen är vi. Ja. Men det är som man säger, if you want to win, you have to hire a Finn. Så det är men det är kul att höra, för att det är ju ett ganska stort steg att liksom ta det här, alltså att gå från att racea i Skandinavien som är liksom ens hemmaarena, om man får säga så, liksom den racing man är van vid, till att gå ut i den globala scenen. Och när jag har intervjuat förare som till exempel Gustav Malja eller Jimmy Eriksson, så säger de också det, att det är ju en viss vinning i, eller en stor vinning i, ska jag till och med säga, att försöka komma ut i världen och utsätta sig för den typen av motstånd som finns och erbjuds av utlandsförare. Och det är väldigt, därför är det väldigt roligt att höra hur du tog steget och vilken steg du valde att gå också. Men vi pratar ju som sagt om långlopp. Jag tänker vi ska beta ner det här, för det här är ju något som jag tror inte alla riktigt vet vad det innebär. Jo, man vet att det är långa race, men hur fungerar ett långlopp? Hur gör man? Har man flera förare? Hur är reglementet runt endurance racing, som det kallas för? Ja, vi är på 24 timmars loppen, så är vi fyra förare oftast. Man kan vara tre, man kan vara fem, men jag tror alltid lite tävligt med fyra förare, tre medtävlare. Och man måste kvala in. Först åker man ner till tävlingen och då måste man kvala in. Alla förare måste köra visst antal varv för att få göra en start i loppet. Och sen tidskörning, normal tidskörning som vilket Formel 1-lopp som helst eller vad man vill. Även i långlopp gör man det. Och startordning är efter tidskörning. Och sen när själva loppet börjar, så från att man börjar så kör man i 24 timmar. Det är ett streck. Och då turas man om med de förare man har i sitt team. Då har de lite olika regler, men oftast är det att maximalt 2 timmar per stint, per förare. För säkerhetsfaktor, att du ska inte bli för trött, för det är ju påfrestande motorsport, det vet vi. Mm. Och sen turas man om. Man försöker köra så länge som bränslet räcker i den bil man åker med. När man kommer in för tankning så byter man däck och förare på samma gång. Det är det normala. Finns det andra system också, men det är det som avgör när du måste komma in till depån, det är när bränslet är slut. Mm, just det. Och sen har du även raceat en del på Nürburgring, som jag förstått det, och du har gjort det tillsammans med Hyundai Deutschland. Kan du berätta om The Green Hell och din känsla och din upplevelse och intryck av att racea på den banan? Ja. Jag kan börja. Jag berättade nyss om att jag åkte till Spanien och körde en M3. Och då gick det bra för mig och teamchefen, kom jag blev bra bekant med honom. Jag frågade honom efteråt, vad ska mitt nästa steg? För jag var ganska ny med internationella endurance racingen också. Vad är hans syn på saker? För jag var en gammal racingrev som hade det på sina fem fingrar.
Han sa, du ska absolut åka till Nürburgring. Det är där du ska vara och där ska du visa upp dig. Så jag sa, okej, okay, jag ska tänka på saken. Och då råkade det sig att jag hade en vän som hade kontakter till Tyskland. Som hade, och via dem så slapp jag in till Hyundai Deutschland, som är det fabriks, egentligen är det fabriks, Hyundais fabriksteam som drivs av Hyundai, tyska Hyundai. Och jag fick åka på hösten 2013 fick jag åka och göra ett testlopp åt Hyundai, och det blev Hyundais första klassseger i VLN-serien. Och jag var snabbast i bilen, och fast det var min första gång på The Green Hell, och jag blev ju stormförälskad i The Green Hell från första metern jag satte på den banan. Det är fortfarande den bästa banan jag kör på. Jag tvivlar om att köra på någon bättre bana. Det finns allt där. Jag älskar The Green Hell. Ja, jag förstår, man behöver lite big balls för att köra på den banan. Det är också. Och det som ändå är så, också roligt med The Green Hell är ju att vi vet ju redan så tidigare att banor förändras, både när det så kommer liksom damper om det regnar, men också är det ju det att man vet ju aldrig när man liksom har kört på en sån stor bana och kommer till den där kurvan, man vet aldrig hur det är kurvan nu och så där. Och vi har ju såg vad som hände med Jan Maddenberg till exempel när han var där och körde, att det, man kan inte sitta och sova när man kör på The Green Hell, för då kommer Green Hell att bita dig ordentligt. Och, hur fort fick du den här känslan, oj, det här är verkligen en bana som man ska visa extra mycket respekt? Det ska man ju göra mot alla banor, men vad är det med Green Hell som står ut mot alla andra banor du har racat på tidigare? Ja, du ska respektera den, det är helt klart. Innan jag körde mitt första lopp där så hade jag kört många, många timmar i simulator och för att lära mig banan utan och innan, men jag kommer speciellt bra ihåg mitt första race där med Hyundai. Så jag trodde att jag kunde banan. Men sen när det är tävling, du har många andra saker som spelar roll, så det är nerver, det är allt möjligt. Så jag kommer speciellt bra ihåg, jag kom upp på ett krön, Nürburgring är ju full och krön som med blinda kurvor. Jag kom upp på ett krön, det gick fullt med Hyundai. Cirka 230-240 km i timmen, och när jag kom upp på krönet, jag visste att det svängde efter krönet, men jag fick en blackout. Jag visste inte om jag skulle svänga vänster eller höger, men jag visste att jag måste svänga upp på krönet. Och jag blev i panik, slog på bromsen uppe på krönet, men bilen lättade och jag hade den tvärs över banan. Och fick upprädde med att trycka gasen i botten på nytt och klarade det, men det blev en paniksituation första gången på banan, och du kommer fullt över ett krön i 230-240 knyck och du får en blackout. Då visste jag, okej, okay, det här ska man ha respekt för, och jag har en stor respekt för The Green Hell. Ja, och det förstår jag. Och vi ser ju när det är ju också en bana som, för de som kanske inte vet det, så är det en bana som också är öppen för allmänheten från time to time. Och då ser man ju också det att vem som är... Det är skillnad på förare och förare, om man säger, när man ska köra på Nürburgring. Så det är intressant att höra. Men tiden går ju, och du gick ju vidare. 2014 kom, och då gick du över till ProDrive. Och du fick köra en ännu snabbare bil. Hur var upplevelsen att köra en av Red Bull Racings sponsorer? Alltså Aston Martin. Ja, jag fick en inbjudan att åka dit och testa på Donington Park. Både Aston Martins GT4 och GT3. Och det tackar man inte nej till. Jag hade aldrig innan åkt på Donington Park, så banan var ny för mig. Jag hade aldrig testat en GT4 och aldrig testat en GT3. Så det var jag visste det var en stor utmaning, och jag fick 25 varv per bil på mig. Och jag började med GT4. Och vi hade också Johnny Adams var som referensförare från Aston Martin, som är fabriksförare åt Aston Martin. Så han körde först för att lägga referenstider och datalogging att jämföra med. Och i GT4 var jag till och med, om jag var 200 delar snabbare än Johnny Adams. Så det var ju riktigt roligt. Men sen GT3 så när jag fick mina första varv i den, så det var ju helt fantastiskt att någonting kan vara så här underbart, så det är helt otroligt vad fin bil att köra.
Så jag körde mina 25 varv i tre stinter och jag förlorade väl, tror jag, 0,6 sekunder åt Johnny Adams. Så okej, okay, jag förlorade med 0,6 sekunder första gången man sitter en GT3, så jag var nöjd med det och också teamet var nöjd med det, att det var riktigt rolig upplevelse. Mm, det förstår jag. Ser du det? Det är det som är roligt med intervjuer är att du bara lyser upp som en sol när du pratar om det. Det är mycket passion och det är det vi gillar med motorsport. Det är passion, det är... Och det är så det ska vara. Man ska älska det man gör. Det ska liksom vara en del. Och det är det som är med motorsporten. Det är liksom inte bara en sport, utan det är också en livsstil som man är villig att vara del av. Och jag tycker ändå att vi ska försöka runda av det här med Nürburgring och lite grann med Monza. Du har ju kört lite Porsche, du har kört lite mer Hyundai 2015, lite 24 timmars. Kan du försöka trycka och krama ihop det där så vi kan gå över till Trofeo? Vad kan du berätta om de åren där? Ja, jag har kört tre säsonger åt tyska Hyundai i Tyskland och tre 24 timmars lopp på Nürburgring, och vi har också en klassseger från 24 timmars Nürburgring, och det är någonting, så det är en stor fjäder i min hatt, för bara att få köra 24 timmars Nürburgring är otroligt fränt. Det är inte många som får göra det, och att ha en klassseger där, så det är någonting jag lyfter väldigt högt. Sen har jag kört i år, då blir det Dubai 24 timmars med Porsche 991 GT3 Cup-bil, också i Mugello, ett 12 timmars race i Mugello, Porsche. Och jag kör 24 timmar Silverstone med en BMW i år. Men och nu följande då blir, som jag sa, jag väntar på mera en julgubben. Jultomten, som vi säger. Det är nu, jag åker nu strax efter nyår åker jag ner till Dubai. 8 januari flyger vi ner till Dubai för 24 timmars loppet där. Och nu blir det gammalt team som jag köpt för innan, GDL Racing. Men med ny bil, det blir en Lamborghini Huracan Super Trofeo som jag kommer åka nu i januari. Mm. Och Trofeo-mästerskapet är ju ett mästerskap som bland annat sänds på Motors-TV som man kan följa, och ett väldigt, väldigt tajt mästerskap. Men vad kan du berätta om liksom reglementet i Trofeo, däcken, hur ska man behandla dem, vilka banor, hur stor är säsongen? Kan du liksom försöka summera lite grann Trofeo? Och, ja. Ja, det här Dubai-racet, det hör till det här 24H-seriens som Creventico anordnar, så vi använder bara samma bil som i Super Trofeo-kuppen. Men det hör under 24 timmars racet, så där det är många olika klasser, så det är ju GT3, det är Porsche, det är GT4, det är ner till Renault Clio, är den kanske långsammaste bilen som är med i det där racet. Att vi kör då en klass som heter SPX, som det är lite blandade bilar, lite friare reglement i. Men vi kör då i samma race som GT3 och alla andra bilar som är med då i Dubai 24 timmars racet. Men det sänds också, nu vet jag inte om det sänds på Viasat Motors, men jag vet, de har sänt det i fjol, året innan sände de det live på Viasat Motors, men jag har inte koll på om de gör det i år, men det streamas live på 24 timmars hemsida. Mm. Så därför kan man följa med. Mm. Ja, och det är ju också det som är lite kul med till exempel mästerskap som TCR, Formula 3, att de har också mycket både på deras Facebook-sidor när de livestreamar helt gratis, man kan följa. Så att det, och har man Motors TV, jag minns när jag först såg Motors TV, jag var helt chockad. Det var motocross, det var skotercross, det var F3, det var liksom, det var det som inte fanns på Sky Sports eller Viasat Motor, det kunde man se på Motors TV. Så att för alla er där som lyssnar, det är en kanal som definitivt är värd att ha om man älskar, då måste man älska motorsport, för det är liksom inget tjoll det där, men det gillas. Och det är kul också att prata med er och höra hur det är, som jag var inne på tidigare, hur din väg in i motorsporten har varit och hur du kom dit du är idag. Och man kan ju säga att grattis, jag tycker verkligen att du förtjänar det. Det låter som att du är en hårt arbetande person, och då är man värd den framgången man har. Men vi får inte glömma att fråga, vem är det som har format din
karriär mest? Vem är det som har varit där och lett in dig på det här spåret? Är det föräldrarna eller är det storebror? Eller hur ser det ut riktigt? Helt klart mina föräldrar. Jag har både mor och far väldigt intresserade. De stöttade mig till 100% från mina unga år. Att jag kunde ta steget ut. Sen nu, de gjorde det för att jag ska få börja med. Det är jag väldigt tacksamma för. Men nu sen så är det andra som har hjälpt mig på vägen. Jag har vänner och kompisar och som stöttar mig. Jag har en Glenn Envik, Björn Stenbacka får absolut inte glömmas i det här. De stöttar mig, de hjälper mig, de är med på tävlingar. Moraliskt stöd. Funderar ut vad är vettigt nästa steg. Jag har många vänner. Jag har som när jag tävlade Legends Guard, till exempel har jag Johan Backstedt, Fredrik Brunell som har varit med på racerna i Våttatorp. Det är otroligt att man har vänner som ställer upp så som mina vänner har gjort. För utan dem så hade jag inte varit där jag idag. Nej. Och ja, men det är ju så. Det är ju svårt att klara sig i motorsportvärlden helt ensam och det är, man behöver ha människor runt en som man verkligen litar på och vet är där för ens eget bästa. Så att det är jättekul att höra och jag hoppas att köra skiten nu den där Lamborghini så det bara står härliga till. Vi ska göra vårt bästa. Absolut. Förstår jag. Innan vi avrundar den här intervjun så ska Rory också få gå igenom våra snabbfrågor. Den första frågan ska bli lite svår. Och det är, vem vinner årets, eller nästa års kanske om man ska vara mer specifik, Race of Champions? Åh, det var en svår fråga. Jag har faktiskt inte koll på vem som är med ens. Du ska briefa dig. Ska jag briefa dig lite snabbt? Massa så jag ska vara med. Massa kommer vara med. Jag säger Massa. Du är smart, jag gillar det. Det är riktigt bra. Då ska vi hålla oss kvar lite grann runt Formel 1 efter att du nämnde Massa. Mika eller Kimi? Kimi. Understyrt eller överstyrt? Understyrt. Nämn två dåliga vanor som du har i trafiken. Okej, okay. Man kör väl ofta för fort. En till. Nej, jag kommer inte på någon. Ja. Om du delar på det så blir det som två grejer. Vi kör på det. Vi är snäll. Det är snart jul. Nämn tre favoritaktiviteter utanför racingen. Villaliv, vattenskoter, snöskoter. Ja, legend. Samma här. Älskar min Lynx. Jag vill stay finish. Stay proud. Nämn en av de uppräknade personerna som påverkat eller inspirerat dig mest. Ronny Pettersson, Jamie Winkup, Valentino Rossi, Jimmy Johnson eller Michael Schumacher? Tyvärr hade du inte Senna där. Hade du haft Senna så helt klart Senna, men Schumacher, Pettersson. Ligger ungefär på lika för dig? Ja. Vi köper det. Kan du nämna tre saker som du är riktigt bra på? Och varför? Skryt inte för mycket nu bara. Jag är riktigt dåligt på sånt här. Vad är jag bra på? Ja, nu är det chans att skryta upp det lite. Kom igen nu. Jag är jättedålig på sånt här. Jag ger några. Det, är liksom, det här var en Christmas special. Är du bra på att laga mat? Nej. Är du bra på att... Nej, men jag skiter. Jag ska... Vi vänder på det. Har du tre saker som du kan erkänna själv att du är mindre bra på? Laga mat. Killen är skarp. Diska, städa. Det är inte riktigt min grej. Hushållssysslor alltså. Ja, men det är samma här. Det ser ut som Sodom och Gomorra här ibland när man kommer hem. Så att du är inte ensam på det. Jag vill säga en sak. Rory, tack så jättemycket att du ville gästa Motorsport idag podcast. Jag hoppas att vi får pratas snart igen. Det var en ära. Jag skulle vilja att du stannar kvar lite grann efter intervjun för jag ska ta några grejer med dig sen. Ni som har lyssnat, ni som tittar, tack för ert stöd. Ha en fantastisk trevlig jul och gott nytt år på allihopa. Får jag säga en sak ännu? Ja. Följ mig på Facebook på Rory Penttinen Motorsport. Där uppdaterar jag
runt varje, speciellt när vi har tävlingar, så uppdaterar jag regelbundet vad som händer. Och följ med där, där kommer var ni kan hitta streamingar till racen och allting. Följ med där. Och vi på Motorsport Uva Podcast kommer att se till att länka vidare din hemsida. Vi gör allt för våra gäster och vi gör allt för er lyssnare och tittare. Och vi hörs. Tack så mycket. Tack.